Vi har nu kommit fram till andra rasekvationer inom matte 2c. Och vi har faktiskt löst lite sådana här i matte 1c. När vi då tittar på när vi hade då potensekvationer. Och en andra rasekvation, och det här kallar de för enkel andra rasekvation. Och det beror på, man kallar det för enkel för att det bara har en x2-term. Så till exempel har vi den här ekvationen 2x i kvadrat är 450. Ja, då så delar man först båda led med 2 så man får x i kvadrat själv. Det funkar på samma sätt som man skulle ha om 2x är 450. Och sen tar man plus minus roten ur. Och det är väldigt viktigt att man kommer ihåg plus minus för en andra rasekvation har två lösningar. Vi ska titta på lite mer exempel här. Det här är ju det som vi har tittat på förra året. Men nu ska vi titta på lite exempel ur boken. Då ska vi se. Då har vi att här x i kvadrat är 36. Sen har vi 2 x i kvadrat är 98. Den kan vi titta på. Sen har vi 3x i kvadrat minus 7 är 20. Då så ska vi se på dem där då. Om vi tittar på den första. 2x kvadrat är 98. Ja, då delar man båda led på 2. Så det här kan man jämföra med 2x är 98. Ja, då måste man dela på båda med 2. Det spelar ingen roll att vi har x i kvadrat här. Metoden är densamma som om det bara stod x. Då får vi att x kvadrat är 49. Men nu vet vi inte x, vi vet x i kvadrat. Och då ska vi leta efter det tal som gånger sig själv blir 49. Och det är 7, men vi har även minus 7 som lösning. Så man måste alltid komma ihåg plus, minus. Och sen roten ur 49. Och roten ur 49, ja det är 7. Det är plus minus 7. Så man kan skriva att det är plus minus 7. Eller kan man skriva att x1 är 7. Och x2 är minus 7. Det spelar ingen roll vilket av dem man skriver. C, då är det lite svårare. Då har vi en konstant term här. Vi har en 7a. Men den ska vi ju få bort. Och då gör vi likadant som om vi skulle ha 7x, 3x minus 7 är lika med 20. Det man gör då, ja men det är att lägga på 7 på båda leden. Lägger vi på 7 på båda leden, så. Och då ser vi att vi har 3x i kvadrat är lika med 27. Och nu är vi i samma läge som vi var där. På den där ekvationen. Och då såg vi att det vi gjorde då. Det var att ta bort det som står framför x i kvadrat. Och i det här fallet står en 3 framför x i kvadrat. Då delar vi på 3 här. Då får vi att x kvadrat är 27 genom 3 som är 9. Vilket tal gånger sig själv är 9? Jo, det är 3. Så vi har plus minus roten ur 9. Och här ska man liksom få in en rutin. Plus minus roten ur. Att man alltid skriver det. Och roten ur 9 var 3. Så det är plus minus 3. Då kan man skriva det också som man vill. X1 är 3 och x2 är minus 3. Det här går också precis lika bra. Då ska vi se. Det som vi nu ska titta på är när man ska lösa exakt. Och det är ganska bra att träna på det här att svara med ett tal som, med tal som är roten ur. Och förstå vad är det för skillnad. Ja, ibland kan man inte räkna ut roten ur. Så vi ska titta på några sådana uppgifter. 3002. X i kvadrat är 20. Sen kan vi titta på B också. X i kvadrat genom 3 är 15. Så. Och sen kan vi även titta här. Så jag skriver upp den här direkt då. Där vi har 3x i kvadrat är 50 plus x. Men vi börjar med den här då.
och titta på den översta. X i kvadrat är 20. Ja, då drar vi roten ur. Plus minus roten är 20. Och det här är då ett exakt svar. För roten ur 20 är inget jämnt tal. Eller det finns inget tal som gånger sig själv blir 20. Något heltal, inget decimaltal heller. Eller det är ett decimaltal som har oändligt många decimaler. Så det ena det är 20. Och det andra det är minus 20. Minus roten ur 20. Så, då har vi de två lösningarna. Sen här. Då har vi x kvadrat genom 3 är 15. Då multiplicerar vi båda led med 3. Då står det att x i kvadrat är 45. Men det finns inget tal som gånger sig själv, något heltal gånger sig själv som är 45. Och då så kan vi bara skriva x är plus minus roten ur 45. Eller x1 är roten ur 45. X2 är minus roten av 45. Då ska vi titta på en annan. Den här. Och nu så har vi x i kvadrat i båda leden. När vi har tittat på sådana ekvationer förut har x kvadrat alltid tagit ut varandra. Men nu kommer de inte göra det. Och då måste vi samla alla x-termer, x i kvadrat-termer på samma sida. Då ser vi 3x i kvadrat. Här har vi bara x i kvadrat. Och då är det bra om vi kan få över den här hit. Och om vi har x i kvadrat, ja, då ska vi ta minus x i kvadrat. Så vi tar minus x i kvadrat i båda leden. Då ser vi här att vi får 2x i kvadrat. Det är lika med 50. Eftersom de här x i kvadrat försvinner ju. Så. Sen så ska vi dela båda led på 2. Så. Och då så kommer vi få att x i kvadrat är lika med 50 genom 2. Alltså 25. Och sen ska vi dra roten ur det där då. X är lika med plus minus roten ur 25. Och nu så finns det faktiskt, här kan vi få ett heltal då. Här kan vi få roten ur 25, det är 5. Så x blir plus minus 5. Den ena lösningen är 5 och den andra lösningen är minus 5. Så. Vi ska titta på några till. Vi ska titta på uppgift 3008. Och den ser ut så här. Då har vi ...9x gånger x plus 2 är lika med 18x plus 1. Och då ser det ut så här. Att vi har 9x ska multipliceras in i båda här. Så att vi kommer att få 18x i kvadrat plus 9x gånger... Förlåt, vi får 9x i kvadrat där. Plus 18x. Så. Och då får vi att det här är lika med 18x plus 1. Och nu ser vi att vi har 18x i båda led. Ja, då kan vi ta bort det i båda led. Ta minus 18x i båda led. Nu står det att 9x i kvadrat är lika med 1. Vi delar båda led med 9. Och då får vi att x i kvadrat är en niondel. Och när vi drar roten ur ett bråk. Först har vi plus och minus roten ur. Drar vi roten ur ett bråk, då drar vi roten både ur täljare och nämnare. Så x blir plus minus roten ur 1 genom roten ur 9. X blir alltså då plus minus 1 genom 3. Så det blir alltså då det exakta svaret. Eller om man vill skriva x en tredjedel och x2 är minus en tredjedel. Jag bryter för den här gången och nästa gång då ska vi titta på
hur man kan lösa andra gradsekvationer i faktoriserad form.